Alltså det är väldigt kort här nu, här bak. Du får ta en nummerlapp. Titta på din pappa, han blev fin. Jag blev rånad! Polis! Stanna! Vad gjorde du där på visningen överhuvudtaget? Nej. Vi håller oss till planen så kommer allt gå bra. Jag vet inte, jag ångrar så att vi gick på den här jävla visningen. Är det mördaren? Mördaren? Rånaren, du vet vad jag menar. Hej, välkomna! Känner du någon annan i Gisla? Hej Anna-Lena! Ja, det är jag som är den små perversa musketör. Ibland är det inte saker som man tror. Skenet kan bedra. Jag minns inte ens att jag var där. Oavsett vad man har gjort tidigare så måste man försöka gå vidare. Vi är gisslan och vi har varit med om någonting fruktansvärt obehagligt. Har det gått? Nej. Hallå? Jag vill ha pizza. Pizza? Det är vattnet som har gått. Ska bara hämta min jacka. En sekund, vänta. Vad är det, skit i din jacka? Först pizza och sen förverkeri. Vad är det som sker här? Vad gör jag, vet inte. Det är mänskligt och fel. Gudomligt att förlåta. Gott nytt år. Ja, detsamma. Avatar-gisslan tagit för fan. Jag håller med dig, Roger. Man får rita hans insats på nätet sen, så kommer jag vara ganska så negativ, kommer jag säga.